tas emot. Det blir inget lyckosamt försök där. Och det där är... Hur går det här? De Sojev i kollision med Holmberg. Och De Sojev, ja, varför fortsätter de spela bandy när Holmberg ligger ner? Nu blåser Bergman. Hur gick det här med Holmberg? Hur gick det här med Tobias Holmberg? Här ser vi situationen igen. Det är Holmberg som kommer in här eller hämtar upp bollen här igen bakom De Sojev och skjuter och så... Aj, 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 aj. Ja, där ska De Sojev vara nöjd att det inte är någon utvisning. Det är ju en klubba upp i ansiktet. Ser inte Bergman det?